Hej och välkomna till språkpromenad språkfika. Jag kör en nästan live idag. Jag är med i chatten. Men jag har spelat in innan därför att jag kommer sitta i bil på söndag klockan 12. Men då kommer Thomas att få köra. Så sitter jag med i chatten och pratar med er. Ja, det här kan man säga har varit min första semestervecka. Jag har varit ledig i 2 veckor, men egentligen har jag inte varit ledig. Därför att jag har varit farmor och passat Zacharias i 9 dagar. Jag har målat hus och jag har varit sjuk. Men det här är första lediga veckan kan man säga. Jag är i Köping just nu i sommarstugan. Och jag tittar lite åt sidan för nu kommer Fluffis. Hon hör mig prata. Och då kommer hon. Här, hopp upp här. Här har vi Fluffis. Kom Fluffis. Hopp. Kom då. Hopp hopp. Nej, hon vill inte komma. Ser ni svansen? Fluffis var ju med i kattslagsmål. Och vi har varit till veterinären flera gånger. För hon blev biten över ryggen och då har det blivit varbölder. Så i torsdags så tog vi bort ännu en varböld. Idag är det fint väder. Det har varit fint väder de dagar vi har varit här. Så ganska fint väder har det varit. Det har varit mulet någon dag och det har regnat. Jag pratar mycket om väder. Och framförallt så pratar jag om SMHI, Sveriges meteorologiska och hydrologiska institut. Jag brukar titta på de gula varningarna i Sverige. Och det kommer att komma in. Idag är det fredag. Så jag spelar in delar på fredag och delar på lördag och delar tidigare i veckan. Så det är inte riktigt live, men jag är med i chatten. Så imorgon lördag, då är det gul varning på hela Öland och Gotland och hela nedre delen av Sverige. Gul varning för skyfall. Det regnade jättemycket i torsdags blir det. Ursäkta. Det regnade jättemycket i torsdags i Jönköping. Och det blev så mycket vatten på E4 så att de var tvungna att stänga av E4. Och de var tvungna att rädda bilar som det var vatten ända upp till rutorna. Och en buss trodde inte att det var så djupt heller. Och där fick de evakuera dem i bussen. Idag är det jättevarmt. Eller kanske inte jättevarmt om man tänker på hur varmt vissa har det. Men jag tror att det är 23 grader. Och det är nästan jättevarmt. Just nu så bor Johannes i vårt hus och de gör massa utflykter. Men där regnar det mycket mer och är mycket kallare. Sen har jag faktiskt en övervakningskamera på baksidan av huset i Duved som filmar alla rörelser. Och jag ska klistra in här vad jag ser på nätterna. Vad som händer i Duved på nätterna.
Jag är alltså i sommarstugan i Köping. Här bakom så är det huvudbyggnaden kan man säga. Jag tror att den är 38 kvadrat. Det finns ingen vatten. Vi har vatten i den röda stugan där nere. Så finns det lite vatten man kan hämta i en kran. Men det vattnet går inte att dricka. Utan man kan diska och man kan duscha. Men inte dricka det vattnet. Så vi hämtar vatten i plastdunkar. Jag tycker att det är ganska bra att leva lite utanför systemet. Att nej, jag har inte vatten i kranen. Jag har inte vattentoalett. Och ska jag duscha så måste jag duscha ute i våran utedusch. Jag tycker att det gör att man blir lite ödmjuk. Vi har inte gjort av med mycket vatten sedan vi kom hit. Man lär sig att ta en sån här tvättlapp och tvätta sig med och torka bort all svetten. Min son Jonathan, han använder torrschampo när han ska tvätta håret. Men vi har min pappas fru bor 300 meter åt det hållet och där har vi dusch. Så vi är inte helt utan dusch. Jag ska visa vart jag har alla vattendunkar. Där ser ni. Om vi åker in till stan, till Köping alltså, så hämtar vi vatten med massor med vattendunkar. Ja, här sitter vi på kvällarna i våran lilla soffgrupp här. Och nu ska jag visa hur det ser ut inuti. Jag älskar tapeterna i sovrummet. De här tapeterna är ifrån 60-talet. Jag tycker de är helt fantastiska. Här är jag. Här är det lilla köket. Den blå färgen är nog också från 60-talet. Vi har inget vatten, så när vi tvättar händerna så har vi en sån här glasbehållare. Och sen så har vi en behållare där som vattnet hamnar i. Jag diskar i kastruller. Det här vattnet ska jag byta, det är smutsigt. Så jag diskar i den och värmer vatten och sköljer i den. Och här lagar jag mat. Det är inte stort alls. Här har vi ett litet köksbord. Och här har vi soffgruppen. Och min man ska alltid ha med sig en bänk så han kan behandla alla. Och sen har vi en kattlåda till katten. Där inne är Jonathans rum. Jättelitet men ganska stökigt. Och där är det obäddat i vårat sovrum. Här har jag lagt en pressändning. Här fanns det väldigt mycket ogräs. Och då kan man lägga en pressändning på rabatten i 3 år. Då växer det ingenting. Där har vi våran utedusch. I det där svarta röret så värms vattnet upp. Så kan man duscha där. Där är en liten gäststuga. Där är en liten gäststuga. Men där måste vi städa för där är det ingen som bor just nu. Här har vi en jättestor ek. Som vi har byggt in i altan. Här ser ni att eken är inbyggd i altan. Men den växer så vi måste nog utvidga där. Och såga ut så det blir lite rundare. Så det finns plats. När vi kom hit
så var det så här mycket gräs överallt. Så. Och så har jag klippt gräset med en gräsklippare. Där har vi våran gräsklippare. Det var ganska svettigt. Här har vi en rabatt. Det är ganska mycket ogräs i rabatten. Det är nog mer ogräs än blommor. Det finns en liten ros. En röd ros. Sen är faktiskt de här lila blommorna, de är vildblommor. De heter myskmalva. De finns lite överallt. Ni ser. Så ett sånt här litet hus bor vi i på somrarna. Nu är det ganska vildvuxet. Här har rönnbären blivit röda redan. Det är de inte i Duved. Här är det rönnbär. Här har vi, vad är det de där heter? Klematis heter den där blomman som klättrar. Alla de där gula blommorna är invasiva. De sprids jättemycket så jag försöker få bort dem. Men det är inte så lätt att få dem att försvinna. Jag har ett körsbärsträd där. Men det har aldrig blivit körsbär på det. Vi har en studsmatta som vi fick av en kompis. Här flyger en trollslända. Jag ska se om jag kan få med den. Nej, den syns inte. Jag ska se om jag kan zooma in den sen. Den flyger fram och tillbaka och letar efter insekter som den kan fånga i luften. Här har vi ett äppelträd. Men i år tror jag inte det blir så mycket äpplen. Det här är höstäpplen. Här ser ni det äppelkart. De här blir alldeles röda och jättefina. Men i år är det inte jättemycket. Det är inte jättemycket äpplen. Men däremot så är det ganska mycket päron i päronträdet. Här ser ni små päron. Väldigt mycket päron. Ni ser. Här har jag lavendel. Det är ganska mycket ogräs i lavendeln också. Och sen så här hade jag odlat blommor men det kom inte upp några blommor alls. Och i den här, jag har inte klippt gräset här ser ni. Men i den här så har jag lite gräslök. Men i hela den här så är det mynta. Mynta tar över helt. Så odlar man lite mynta så sprider den sig jättemycket. Jag tycker att lavendel doftar jättegott. Ja, det här är mitt paradis på jorden. Många undrar, men om ni inte har vatten, hur är det då med toalett? Ja, så här ser toaletten ut. Där är dörren in i huset. Sen får man gå ut. Och sen så går man in i den här dörren. Och här har vi ett förråd med massor med saker i. En gång trodde jag att jag skulle kunna lära mig att cykla på en enhjuling. Så då köpte jag en enhjuling. Men det lärde jag mig aldrig. Och det är punktering på däcket. Här inne är då mulltoan. Den här mulltoan är ifrån 90-talet, 1990-talet tror jag.
då bajsar man och kissar i den där. Och sen strör man på mull. Där i så finns det mull. Så när man bajsar så strör man på mull. Och sen så slänger man alla papper i en påse bredvid. Och det luktar faktiskt inte bajs. Helt otroligt faktiskt. Utan bajset omvandlas till mull som man kan använda i rabatter. Det är ganska fantastiskt. Ja, jag gillar tapeterna här inne också. De är också från 60-talet då det här huset byggdes. Nu är jag ute igen. Det är väldigt grönt och idag så är det blå himmel. Har ni ett paradis på jorden? Jag brukar säga att det här är mitt paradis. Att man kan åka hit och bara vara. Vi har inget bredband här. Jag vet inte om ni hör, men i bakgrunden så hör jag syrsor. De låter ganska högt. Det är en typ av gräshoppa tror jag. Min son tycker inte om ljudet utav syrsor. När man blir äldre så kan man få sämre hörsel. Och då hör man inte syrsorna. Men jag hör dem fortfarande. Då vet jag att jag hör ganska bra. I år har vi fått med oss Jonathan. Han är ju 17 år. Men han följer med bara någon vecka på semestern. Sen åker han hem. Han vill hem till sina kompisar på nätet. Och till alla bekvämligheter som finns i ett hus. Alltså inte mulltoa. Inte duscha ute i en utedusch. Just nu så är vi här därför att min ena halvsyster bor i Norge. Och hon är här med sina 2 barn. Och i tisdags så var det jättefint väder. Och vi grillade ute, hela familjen. Och vi var Marianne som är min pappas fru. Min pappa var inte med för han bor på ett demensboende. Marianne, sen var det Sara med 2 barn. Alvin och Ylva. Och så var det Linnea. Jag trodde de kom hem från badet men det gjorde de inte. Linnea, min andra syster med sin man Pelle och deras 2 barn Juno och Mira. Och sen var det jag, Thomas och Jonathan. Så vi var faktiskt 11 stycken. Och då förfirade vi min födelsedag. Så jag fick presenter. Och för jag fyller år den 25 juli. Men den 25 juli då är de inte hemma. Och Sara är inte här heller. Så jag tycker man kan fira födelsedag lite när man vill. När det är fint väder. När det inte regnar och när alla är på plats. Ja, vad gör ni på er semester? Var har ni semester och när har ni semester? Är det så att ni har semester ganska sent eller har ni semester nu? Har ni bara 1 vecka, 2 veckor, 3 veckor? Man vet inte. Det går en liten grusväg här bredvid. Här är det en liten grusväg. Och just nu åkte det förbi en motorcykel. De andra är nere och badar vid Mälaren. Det finns en badbrygga här nere. Och en liten båthamn kanske man ska säga. Där man kan ha sina små motorbåtar. Det är inga stora motorbåtar utan mera roddbåtar. Där kan man
Där är det många som badar idag och sitter där nere för det är fint väder. Så Jonathan är och badar med alla sina små kusiner. Men det är bara 18 grader varmt i vattnet. Jag tycker det är lite kallt. Badar ni när det är 18 grader i vattnet? Jag tycker om när det är kanske 22 grader. Men i Mälaren är det inget bra när det blir 22 grader. För då kommer algblomningen. Alltså det blir alldeles grönt i vattnet. Och det kan vara lite giftigt. I alla fall för hundar. Men man ska inte dricka det vattnet. Då kan man bli väldigt magsjuk. Det är inget bra med algblomning. Nu ska jag visa lite grann ifrån Arboga. Jonathan ville träna. Och eftersom han har kort på STC så finns den kedjan med gym i hela Sverige. Och det närmaste är Arboga. Thomas och jag gick runt lite grann i Arboga. Vi gick in i Arboga kyrka och vi tittade lite grann vid vattnet. Och sen åkte vi till världens galnaste glasscafé. Det heter Glass och Berså och ligger utanför Arboga. Och där köpte vi de här fantastiska glassarna som jag ska visa er. Nu är vi i Arboga. Där brukar inte vi vara. Och de har en ganska så gammal stad i Arboga. Så nu går vi på någon gränd här. Med röda hus och vita knutar. Och inte mycket folk alls. Här tror vi att det kan det här vara kaféet? Inne på den här gården, kan jag gå in och kolla, så är det ett café som heter Två skator. Ett litet gulligt café. Vad är det där för typ av horn? Hjorthorn. Här kan man också sitta. Det här ser nästan ut som i Tant Grön, Tant Brun och Tant Gredelin. I den boken jag har läst in. I trädgården här bakom så finns det en ganska fin dörr. Där har vi nog kyrkan. Det här är nog Arbogas gågata. Just nu var det inte mycket folk här. Även fast det är en onsdag. Vi är här på onsdagen. Det finns små butiker. Här finns en ostaffär. Fast de kanske har stängt. Arboga. Här är det gatstenar. Inte asfalterat utan gatstenar. Och här har vi kullerstenar. Så gjorde de vägar förr i tiden. Kullerstenar. Och nu tänkte vi gå och titta in i Arboga kyrka. Jag undrar vad det där är för någon som står där. Han har ett svärd. Undrar vem det där är. Han har ett svärd och sen håller han ut handen. Här har vi Arboga kyrka. Oops!
Och där nere finns nog vatten. Det är frihetshjälten Engelbrekt Engelbrektsson. År, jag ser inte vad det står. Kyrkan heter Heliga Trefaldighetskyrka. Och den byggdes som klosterkyrka av franciskanermunkar i slutet av 1200-talet. Den byggdes i gråsten och tegel och stod färdig på 1300-talet. Under 1600-talet fick den sin nuvarande form med det höga tornet och blev då stadskyrka i Arboga. Engelbrektstatyn. Engelbrekt Engelbrektsson ledde ett upprorskrig mot unionskungen Erik av Pommern. År 1435 valdes Engelbrekt till rikshövitsman i Arboga. Detta möte har kallats Sveriges första riksdag. Här är Arboga kyrka. Här är gången in till kyrkan med jättefina kristallkronor. Och predikstolen ser man där prästen står och predikar. Det är jättevackra fönster med bibelverser på, tror jag. Och dessutom så är det målat kring fönstren. Där har vi altarringen med altartavlan och dopfunten. Och sen har vi fönster som är målade och med text på. Här är siffrorna som vilka psalmer man ska sjunga. Och där plockar man siffror som man ska sätta upp på tavlan. Mässingssiffror. Här är fönstren. Och ser ni att det är målat på sidorna om fönstret. Jag försökte hitta när de målningarna är gjorda. Men jag hittade inte. Ganska häftiga målningar. Dörren in till kyrkan tycker jag också är häftig. Den är nog ganska gammal också. Här har vi vatten som rinner rakt igenom Arboga. Kan det vara Hedströmmen, Thomas? Vad tror du? Arbogaån heter den. Vi bestämmer att det är Hedströmmen. Ganska fina hus som är vid kanalen här. När sonen tränade på STC i Arboga så var det i en gammal fabrikslokal. Och då fanns det en sån här gammal stämpelklocka som man använde när man stämplade in på jobbet. På mina första jobb så hade jag faktiskt en sån här stämpelklocka på 80-talet. Väg till glass och berså. Gör så här. Välj glass och dricka. Beställ och betala. Hitta skönaste platsen. Vänta. Njut. Glass och berså i Arboga. Och här har vi väldigt mycket annorlunda glassar. Morbrors frulle, stora systers sommardröm, lilla systers extra allt, farfars pistagemums, fasters godfika, solsting, svärmors dröm, vegan for life, pajas, farmors ravalder, rocker road, pappas kakmonster, brorsans blåtira, chokladpuff, jordgubbs, belgisk våffla,
och sen dryck. Här kommer menyn igen så ni kan stanna och läsa vad alla glassar innehåller. Ganska rolig meny och väldigt roliga namn. Det finns bord överallt. Det är väl därför det heter café och berså. Det är små bersåer med bord man kan sitta överallt. Här är de 2 glassar som vi beställde. Jag och Thomas delade på en glass. Det här är en hästkastanj. Jag vet inte varför bladen är så bruna. Men i de här taggiga bollarna så finns det kastanjer. Men man kan inte äta de kastanjerna. Det går inte att äta kastanjerna från hästkastanj. Ett jättestort trä faktiskt. Det är Västmanlands landskapsträd. Hästkastanj. När man sitter här på kvällen på den här altanen vid det här bordet, så ovanför här så cirklar det ganska många fladdermöss. I alla fall 3. Och fladdermöss tar väldigt mycket mygg. Och de säger att det är ett myggår i år. Och väldigt många har problem med väldigt mycket mygg. Så att de inte ens kan gå ut därför att det är så mycket mygg. Så är det inte här. På kvällen är det mycket mygg. Och när det har regnat är det mycket mygg. Men hemma hos oss i Duved, då finns det ju knott. Och jag tycker att knott är mycket värre än mygg. För myggorna både ser och hör man. Knotten är jättesmå. Och en fladdermus kan ta väldigt många mygg på ett dygn. Kan det vara uppåt 5000 mygg på ett dygn. Så man kan bygga fladdermusholkar. Ni vet, man kan bygga fågelholkar. Där finns det fåglar i. Och så kan man bygga fladdermusholkar. Och då flyttar fladdermus in där. Och för varje fladdermusholk som man gör och det flyttar in en fladdermus så blir man av med 5000 mygg. Så om man har 10 fladdermusholkar så blir man av med 50 000 mygg. Det är ganska otroligt. Ja. Det här är ett ganska trevligt sommarstugeområde. Det finns kanske 20 hus och sen har man sopor och gräsklippning och båthamn och badplats gemensamt. Så man sköter om det gemensamt. Men alla har sin tomt. Det är jättebra. Det har flyttat in ganska många nya här på området. Det här ligger ungefär 15 mil ifrån Stockholm. Så det är många från Stockholm som köper sommarstuga här. Och det här området byggdes på 60-talet. Och många som köpte hus då, de är ju kanske 80 år idag. Så det är ganska många som säljer sina hus här. Ikväll så skulle vi träffas nere vid stranden, de som vill. Och ta med sig någonting att dricka, kanske en öl eller en cider eller ett glas vin. Och så sitter vi och pratar. Så jag tror att jag och Thomas ska gå ner dit. Men jag hoppas att det inte är för mycket mygg. Jag vet inte hur det är med er. Men myggen tycker inte så mycket om mig. Så det kommer några mygg men inte jättemånga. Men Thomas, de fullkomligt älskar Thomas. Han har så mycket mygg på sig jämt. Så
han kan knappt vara ute. Så jag kan ha 1 eller 2 myggor runt mig, men han har en hel svärm. Det är alldeles svart runt honom av alla myggor. Och jag får inte speciellt stora myggbett heller. Men Thomas får ganska stora myggbett. Hur är det med er? Får ni mycket mygg runt er? Eller är ni en sån som myggorna inte tycker om? Jag har hört att om man äter mynta, tror jag, mynta och basilika, då får man en speciell lukt på blodet eller utandningen eller någonting. Och då tycker inte myggen om en lika mycket. Det är ganska bra. Jag ser grannarna som bor där. De har precis tagit över ett hus. Och de rensar och klipper ner buskar och rensar och rensar och rensar. Jag hoppas de får lite semester också. Ja, idag blev det inte riktigt en språkpromenad. Det är ganska skönt med semester. Den här senaste året, så tycker jag att jag har varit orolig. Jag brukar inte vara orolig. Men jag har känt oro för allt möjligt. För katten, för Thomas, för Jonathan, alltså för mitt andra barn. Och det är inget roligt att känna oro. Att man får liksom som en klump i magen. Och det är det som jag tycker är skönt med semester. Att bli av med klump i magen. Och få sova lite längre. Och få umgås med familjen. Familjen har alltid varit viktig, tycker jag. Men jag tycker att familjen blir viktigare för varje år som går. Så ibland kan jag känna oro när jag har familjen långt bort. Och jag har ju familjen långt bort. Jag har en syster som bor i Oslo. Och det är Sara. Hon är min halvsyster. Och sen har jag min syster Jeanette som bor i Köping på ett gruppboende, för hon är psykiskt sjuk. Hon är schizofren och jag är förvaltare till henne. Och så har jag Linnea, min syster som bor här alldeles 300 meter härifrån. Och sen så har jag Johannes och Jonathan som bor i Östersund. Så det känns som att hela min familj bor långt bort från mig. Östersund är ju bara 11,5 mil. Men Köping är ju 65 mil bort. Och Oslo är ungefär lika långt bort om man åker genom Norge. Men då måste jag först åka till Trondheim och sen till Oslo därifrån. Så ju äldre jag blir, desto mer vill jag ha min familj runt omkring mig. Men nu är det semester och jag vilar och försöker få bort oro ur magen. Och bara försöka må bra. Sova, äta, inte göra så mycket. För om man hela tiden gör saker så vilar man inte. Så för mig är det jätteviktigt att jag vilar och inte fyller varje dag med händelser. Här är Fluffis. Hon spanar hela tiden efter möss. Efter möss och ödlor och små ormar och fåglar. Och till och med gräshoppor jagar hon och fjärilar. Vad ser du nu, Fluffen? Nu ska vi se vad hon ser. Vad ser du för något? Är det någon mus där? Va? Som ni ser så är hon rakad här på svansen. Ja, får jag inte ta på din svans? Nej. I Köping så finns det ganska mycket fästingar. Jag vet inte hur det är med fästingar hos er. Men det är bra att klippa gräset så här. Därför att då får man förhoppningsvis inga
fästingar. Men vi är vaccinerade mot TBE. Vad gör du, Fluffen? Hittar du någonting där nere? Bland löven kanske? Ja, vill inte få fästingar. Jag har plockat bort en fästing från Fluffis. Men hon går ju i gräset hela tiden. Och ja, i det här höga gräset går hon. Så en fästing har jag plockat bort ifrån Fluffen. Många frågar, vad heter katten egentligen? Ja, hon heter Fluffis, Fluffen, Flurfy, Flurfen. Ett kärt barn har många namn kan man säga. Äter du gräs? Här har vi våran lilla badbrygga. Här är vass, näckrosor. Och det här är Mälaren. Det är lite gungigt på den här bryggan. Här kan man bada med en badstege om man vill. Eller så kan man hoppa ut. Ganska så härligt. I alla fall en sån här solig dag. Och där ute går farleden. De riktigt stora skeppen. Eller de riktigt stora fartygen som är lastade med massa saker går där ute. Så här har jag badat mycket. Den där ön som ligger där ute, en liten ö, den arrenderade vi ända tills jag blev 15 år. Och sen sålde vi den till Köpings seglarklubb. Så i de här vattnen har jag simmat sedan jag var jätteliten. Jag kör ju söndagsfika klockan 12. Men jag tänkte köra torsdagar också. Vad tror ni om språktorsdag? Vilken tid ska jag köra språktorsdag? Går det bra att jag lägger ut filmen klockan 12? Det kanske inte blir live på språktorsdagar. Och då tänkte jag ta upp olika språksaker. Det kan vara tips, pedagogiska tips. Det kanske kan vara någon liten grammatik. Eller så kan det vara någon synonym. Eller något partikelverb. Eller något idiomatiskt uttryck. Många vill ha det. Så jag ska börja med språktorsdagar lite smått. Så får vi se vad som händer med dem. Ja, idag blev det inte riktigt en språkpromenad. Det blev inte riktigt en språkfika. Men jag har fikat idag. Jonathan köpte en 10 kilos vattenmelon igår. Så vi äter väldigt mycket vattenmelon. Och det är väldigt mycket vatten i vattenmeloner. Så jag har nog ätit ett halvt kilo vattenmelon idag. Och det är som att dricka en halv liter vatten. Så jag måste gå på toa och kissa hela tiden. Men vi måste äta upp den där vattenmelonen. Och 10 kilo är ganska mycket. I och för sig väger ju skalet runt ganska mycket också. Ja, jag hoppas att ni har det väldigt bra vart ni än är någonstans. Jag hoppas att det inte regnar allt för mycket på er. Jag hoppas det inte blixtrar och åskar. I förrgår så kom det 19 000 blixtar på 3 timmar över Sverige. Det är väldigt mycket blixtar. Jag hoppas att ni inte har för varmt och inte för kallt utan sådär lagom. Lagom varmt, lagom mycket regn. Ja, det var allt för idag. Då har ni fått sett lite ifrån sommarstugan. Ni har fått följa med till Arboga och äta glass dessutom. Så ses vi nästa söndag.
Som vanligt är jag ytterst tacksam för att ni tittar på mig, följer mig och lär er svenska med mig. Det finns undertexter på över 100 språk. Och sen har jag en Instagram som heter Svenska med Marie och en Facebook som heter Svenska för nyanlända. Följ gärna med där också. Ja, det var allt för idag. Vi ses nästa söndag klockan 12. Hej då!